Hur länge har ni spelat samman då? Ja. Ett och ett halvt år har de spelat tre av dem och fått två nya medlemmar. Efter en intensiv värvningskampanj till Växjö så fick de äta Hannes och Simon. Du var med från början. Grattis! Hannes trivs i ditt nya band. Han trivs superbra i sitt nya band. Han går i gitarr hos mig. Mycket, mycket talangfull gitarrspelare. Talangfulla grabbar allihopa. Låten ni ska spela och inte den då? State of mind. State of mind. Du är sångare va? Ska inte vara rätt för mycket. Nej, till hållet. Stämning och teknik pillande på scenen, då kan jag ju säga så här. Årets förlängning av kurserna kommer att inrikta sig lite grann på livespelning. Att det ska leda till en livespelning. Livespelning kommer att ske på Storgatan på Speakers Corner. Den här aluminiumtingesten som står där utanför Svevan. Någonstans kan man ju spela. Till alla som är här nu och är engagerade så kommer alla banden att få lite sådär gratis repmöjligheter inför den här spelningen. Alltså för de som vill så kommer förlängningen av terminen att koncentreras lite på just det här evenemanget att få spela live. Där vi kommer mixa allt möjligt ifrån rock till akustisk singer-songwriter och kanske lite jazz. Så lite blues han är. Okej, så har ni stämt vi färdiga? Det är lite bra smak om de åt, tror jag. Nej, det är bra. Thank you.
Jättebra, Hannes. Jag hade haft min egen. Okej. Det har... Tomas, kan du... Tjena, gud.